Jag undrar hur hårt två vandrande pinnar måste ligga med varandra innan de tar eld. Och bäst av vissa! Vi har en biolog! Fan också, det skämtet är ju jättebra! Var du tvungen att förstöra det? Helvete! Ja, Wikipedia är din hora! Förstör allt för mig! Men var är de? Hur många hårt måste en vandrande pinne ligga med sig själv för att ta det? Jättehårt, tror jag. Det är säkert mycket vatten i en vandrande pinne. Fuktiga pinnar. Jag vet inte. Jag får gissa här. Det är kanske 7%, tror jag. 2%. Det är du som är biolog, det är du som vet. Mitt jobb är så svårt idag. Jag vet inte hur länge jag har pratat. Men det känns ungefär ett år. Jag är lite orolig att jag ska liksom falla på någon logisk lucka. Eftersom det här med skämt, det är så jävla viktigt att det stämmer. Man har inte någonting att göra. Okej, då är det någon annan som sa något helt i sammanhanget. Jag tror på Batman, jag tror att han finns. Och jag tror att jag vet vem som egentligen är Batman. Leif G.W. Persson. Men det är många, många små detaljer som bygger upp den här teorin. Ett, bägge två är kriminologer. Två, ni ser aldrig Leif G.W. och Batman samtidigt. Och tre, Batman jobbar ju hela nätterna. Vilket förklarar varför Leif är så trött i TV. De är inte psykiskt sjuka, eller? Jag tror inte att hermafroditism är en psykisk sjukdom. Nej, det är ingenting man inbillar sig. Nej. Exakt. Jag kan få barn med mig själv. Nej, men det kan man inte. Jag tittar på. Du är sjuk i huvudet. Vad sa du? Jag har lärt mig något ikväll att folk som jobbar med psykisk sjuka vet mycket om vad man har. Vilket jag är glad för. Är det någon på boendet som har en vandrande pinne i terrarium? Är det där? Jag vet inte. Haft det. Och det tillät ni. Såhär, inga skosnören, inga vassa saker, men det var en pinne går man. Ja, precis. Men de kan ju göra upp eld med sig själv.
den där, var det som hände i Växjö för den här tragiska olyckan? Var det en annan pinne som gjorde en på sig själv och tunnade på madrassen? De som var på sig själv. Ja, exakt. Men vännen, vem har inbillat dig vandrande pinnar? Använda eld på sig själv. Oh, det är jag som har inbillat mig det. Som sagt var, jag jobbar på psykosjuka. Ja, jag hörde det. Nej, har du varit med om detta? Vad? Har du varit med om detta? Psykisk sjuka? Nej, jag har varit med om detta på sig själva. Är du säker på att det inte var en tjänstegrad? Jag undrade! Jag ställde frågan! För det kan man få upp lite där, va? Nej, det är inte okej! Där ryger man! Ja, där ryger man, ja. Förlåt, jag måste släppa er nu, det här är... Jag tänkte inte kommentera något ni säger. Släpp det till oss. Nej. Men fan, nu gjorde jag det!